Detta är någon som har slängt en hemmagjord bomb på vår... Behandlar din anmälan. Bombdåd. En av pojkarna skadades så pass allvarligt att han fick intensivvård. Sen att min Bella på ett hus kom hem så vi kan överraska henne med hennes nya cykel. Någon har slängt en hemmagjord bomb på vårt hus. Mer om detta i denna videon. Dessutom så har jag slängt in en del där jag faktiskt har överraskat överraskat Bella med en ny cykel som hon har väldigt önskat sig, som hon önskat sig väldigt länge. Välkommen till denna storytime kring vad som har hänt egentligen för er som följer på Instagram. Och innan vi fortsätter kan vi få lite stöd, likes och massa fina kommentarer, så hade det betytt jättemycket. Och glöm inte prenumerera när ni håller på. Kom ihåg, detta är ett extra insatt avsnitt också. Vi gör inte videos längre på onsdag om inte vi har något speciellt vi vill göra, eller vi vill ha något speciellt avsnitt vi vill få ut. På lördag kommer vi fortsätta med våra skidvideos. Men let's go! Tjena, tjena! Välkommen till en ny video. Och faktiskt, även om jag låter glad, så är jag riktigt, riktigt förbannad. Mer om detta, jag kommer gå in på det om en liten stund. Men i denna videon kommer handla om egentligen två saker. Vi har egentligen inte gjort denna videon, för hela det här, de kommande veckorna skulle handla om vår skidresa. Så det kommer komma mer om vår skidresa. Men jag vill lyfta ett par saker som har hänt här hemma just nu. Det är någon som har slängt en hemmagjord bomb på vår baksida. Jag ska visa, gå igenom allting med detta för er, vad som har hänt och vad det gjort. Jag kommer nu ringa och polisanmäla det. Större delen av vårt trall på baksidan är förstört. Om inte annat så behöver vi göra en ordentlig städning av det och rengöring. Alltså först och främst, när den här bomben smällde av så blev Elise blev rädd. Bella blev rädd. Och framförallt Zelda blev jätterädd. Som tur var så var inte Zelda på utsidan, men vi var här hemma när det hände och det, explosionen var enorm. Riktigt, riktigt hög explosion. Jag får se vad detta blir av. Alltså, jag tycker det var så förjävligt och respektlöst. Alltså, det är okej att göra liksom skämt. Practical jokes. Alltså, med förtiden så gjorde man ju skämt. Man pallade äpplen och alltså, man gjorde väldigt oskyldiga grejer, men att börja hemmagjorda bomber och börja slänga utanför vårt hus, alltså då har det fan gått för långt. Inne på Instagram så får ni reda på allting som händer här och nu, så följ inte oss på Instagram, så gå in och gör det. Där gick jag ut och skrev och hoppas att ni får nageltrång och att tomten inte kommer komma och besöka er. Gå igenom denna videon. Har vi egentligen två saker. Jag ska överraska Bella med en ny cykel. Bella vet inte om det, hennes cykel är sönder och jag just nu kör henne till skolan trots att hon... Det tar henne 15 minuter att gå. Men det är också ett jävla skitväder i då och då. Och sen ska jag faktiskt ringa polisanmäla händelsen här nu. Och jag ska faktiskt göra det. Tänkte börja göra det. Men vi börjar med att ringa polisen. Jag tror det är 114-114, va? Jag vet inte ens polisens nummer. Det borde man veta, va? Det är 114-114, va? Välkommen till polisen. For help in English, press 5. En kort vad du vill ha hjälp med. Vad gäller ditt ärende? Polisanmälan. Du kan till exempel säga förlust, stöld eller bedrägeri. Behandlar din anmälan om? Bombdåd. Okej, anmälan om brott. Vilket brott vill du anmäla? Förstörelse. Anmälan om skadegörelse. Stämmer det? Ja. Fan. Ditt samtal kopplas nu till en av våra handläggare. En och en halv timme. What? Vi ringer upp dig när det är din tur. Tryck 1. En och en halv timmes väntetid. Ja, jag får återkomma. Så länge så kan vi gå igenom vad som har hänt. Jag tänkte faktiskt in så länge tills polisen ringer upp mig, så tänkte jag faktiskt försöka ringa vårt försäkringsbolag och fråga vad de kan hjälpa oss med. Välkommen till IF. Så jag ska göra det här. Jag gör det här lugn och det är ingenting ni behöver lyssna på. Och håll på med försäkringsbolag, jag håller på med polisen och jag håller på att ringa runt till massa byggfirmor och allting. Inte byggfirmor, men ja, så är det. Jag ska
Jag tänkte visa lite grann hur det ser ut. Det finns en hemmagjord bomb man kan göra på propplösare, vatten och aluminiumbollar. Och detta är absolut ingenting ni ska göra hemma överhuvudtaget, för att detta är jättefarligt. Medlet som bildas när man gör den här blandningen är ren gift. Exploderar den i handen, vilket får, det går väldigt snabbt hela proceduren. Exploderar den i handen så risken att du kan förlora din hand. Med största sannolikhet kommer du bli blind, för att får du det här stänket i ögonen så kommer du bli blind. Och det är fräter, det är frätande, så du fräter på hud, du fräter på allting. För övrigt så livet med att bo med tjejer. Fick mig hålla mina naglar. Men nu ska jag visa hur det ser ut. Detta är alltså första gången jag tar upp den här flaskan nu. Här har vi flaskan. Och den har exploderat, flaskan. Och då tänker man, ja, men det är bara en halv liters flaska. Mm. Kolla här. Kolla här. Först främst så var det här det hände. Kolla den här fläcken här. Det går inte bort. Kolla den här. Här. Hela vägen. Här uppe. Här uppe hela vägen. Alla de här prickarna som ni ser, allt detta är från den där. Se här, kolla, och inget av detta går över till mig, alltså härifrån till dit är det 8 meter. Tänk då, man skulle ha hållit den i handen och det skulle exploderas. Men jag försökte få bort detta med en grön svamp. Kolla här. Det går inte bort. Det går alltså inte bort. Jag skrubbade och skrubbade och skrubbade. Så visst, den här ser ut som ny nu. Plankan. Men det har sjunkit ner så himla djupt i träet nu. Så att vad som egentligen kommer att behöva göras nu i värsta fall, det är ju faktiskt att allt trallet måste bort. Kul. Allt trall måste bort. Så att nu är det som tur är, nu har försäkringsbolaget sagt att de kommer ersätta det. Sen får man ju se huruvida de kommer ersätta det. Alltså, det är fortfarande mycket jobb bakom det. Alltså, jag spenderar samtal, jag spenderar alltså tid nu på detta. Jag har nästan på en halv arbetsdag som har gått bara på att hålla på med detta. Jag hade velat göra andra saker faktiskt. Mitt råd till alla er som är där ute. Det är jätteroligt att göra lite practical jokes. Det är jätteroligt, men tänk lite konsekvenserna först. Alltså, hade jag varit där, jag går ju där ute varje dag för jag går ut i kontoret. Hade jag varit där ute och fått stänk på mig, fått i ögonen, så hade jag blivit blind. Zelda varit ute just då, så hade hon blivit kanske skotträdd. Hon är inte skotträdd nu, för hon klarar av och sånt jättebra. Men då hade hon kanske blivit skotträdd. I värsta fall, barnen varit ute och blivit skadade. Detta är liksom en helt ny nivå man tar detta på liksom. Så att, tänk efter, om du nu tittar på detta, du som har gjort detta. Vad kan man säga? Skadan är skedd. Så att gör inte sådana saker om inte ni kan, om ni vet vad konsekvenserna blir av det. Okej? Okay? Nu ska jag faktiskt tänkte jag hämta Bellas nya cykel. Jag ska överraska henne. Hon kommer snart hem också. Just nu är klockan 3. Så att jag slutar jobba här vid 4:30. Så tänker jag säga se om jag kan komma iväg och hämta hennes cykel. Jag följer efter och jag säger, jag väntar svar från, försäkringsbolaget hur vi ska göra. För att det där går inte att göra rent. Alltså det går inte att skrubba rent, det går inte att slipa rent. Utan det måste mer eller mindre bytas ut. Jag tror. God morgon. Jag fick aldrig hämtat Bellas cykel igår, för jag kunde inte hämta den. För att jag kunde inte transportera den. Dessutom så har jag köpt en ny cykel till mig själv också. Så jag behöver en cykel. Ska jag åka till Thule och hämta en cykelhållare. Eller köpa en cykelhållare till dem. Så jag kan transportera cykeln. Men jag vill bara tillägga också. Igår kväll när vi skulle gå och lägga oss. Så ville inte Lisa sova i sin egen säng. För hon var rädd för att någon skulle smälla en bomb utanför hennes fönster. Men det är lite effekten utav detta på barnen liksom, att eller framförallt Elise då som är så liten. Jättetråkigt, så att vi får se om det går bättre i natt ju. Men, och jag har inte hört någonting mer. Polisen är ju kontaktad, den är väl mer än färdig. Och klassificeringen, jag vet inte vad de kommer klassa det som ännu. Jag tippar på att de kommer klassa det som allmän farlig ödeläggelse, troligtvis, som det är det handlar om. Och det är en ganska allvarlig kategori på straffskalan. Vi hittade igår kväll utanför tomten, hittade jag detta. Och vad det är ju propplösare.
Och jag såg faktiskt även på TikTok Aftonbladet som gjorde en, heter det, ett reportage om just detta. Jag tror det var i somras. Jag blev taggad i den här videon faktiskt. Jag ska visa den här, hur den ser ut. Den ser ut så här. Hej TikTok. Polisen varnar nu för en farlig trend på TikTok. Hemmagjorda flaskbomber. Detta efter att flera barn skadats. I tisdag skadades 3 pojkar på en skola utanför Kalmar. Pojkarna ska ha rört ihop en blandning med kaustiksoda. En av pojkarna skadades så pass allvarligt att han fick intensivvård. De senaste 10 dagarna har minst 3 liknande händelser rapporterats i landet. På både TikTok och YouTube delas nu klipp på exploderande flaskor och instruktioner på hur man gör flaskbomber. Polisen betonar nu att vätskan till dessa flaskbomber är starkt frätande och kan orsaka allvarliga brännskador. Ja, och där ser ni ju alltså hur farligt det är egentligen att just med att få skador och sånt här. Ja, varför sitter jag där ute och gör inte detta hemma? Och pröva inte ens det, för det är inte värt det om ni skulle få skador eller förlora synen och sånt där. Men nu ska jag faktiskt jobba, så ses vi när jag är på Thule och ska hämta festerna till cykeln. Sådär, nu ska vi åka iväg till Thule och hämta fästet till bilen. Det är något sånt fäste som man sätter på dragkroken. Men först ska vi faktiskt sticka iväg och hämta en ny laddbox som vi ska installera hemma, som är mer anpassad för både Tesla och vårt nya elbolag som vi har. Det är en sån här, vad heter det, Easy laddbox. Så vi sticker iväg och hämtar den och sen sticker vi till Thule och får installera den. Och sen ska vi hämta cykeln och sen väntar vi in Bella på att torsdag kommer hem så vi kan överraska henne med hennes nya cykel. Det här är en gammal cykel, står där ju. Den här turkosa. Den funkar inte. Den är riktigt, riktigt kass. Jag tror det är en Biltema-cykel. Alltså den har ju aldrig varit bra. Alltså den har alltid varit problem med den jävla cykeln alltså. Men nu är det en, så vi hämtar en Crescent-cykel. Den är svart. Så är det. Men ja, vi sticker iväg. Här. Jag ska inte vara här från klockan 12, jag är 10 minuter tidigare, så får se om de är redo för mig. Yes, då är jag här nu. Jag har så snygga väskor här. Jag ska åka skidor här nu. Jag åker till Alperna. Nu skulle man haft någon sån här, va? Sån här. Det kan vara lite stor. Det är väl nog en sån box vi har hemma faktiskt. Tyvärr kan inte vi använda boxen på vår nya bil. Nej, det ryktas om att Thule ska komma med en box som man kan sätta fast på dragkroken. En sån typ plastlåda. Sån här som man haft på bilen. Mm. Är det sån här box som man sätter på dragkroken? Båda två. Aha, båda två. Typ en sån här jag ska ha på bilen. En sån här tror jag. Så jag kan transportera cyklarna. Barnvagnar. Jag kommer ihåg när vi fick Elise. Precis innan man skulle kolla på barnvagnar så här. Det är så häftigt. Så, det är dags för min tur att få min cykelhållare installerad. Så att jag ska köra runt den i deras installationsgarage. Men nu, just nu är jag på Thule Store. Den ligger ju ute vid Mobilia här i Malmö. Där är cykelhållaren då. Som ska installeras på kroken. Men nu är han varm. Nu ska han ta sig tröjan här. Hur många fick plats? Hur många cyklar får? Det är ju 3 cyklar som får plats i den. Ja, precis. Ja. 3 cyklar. 3 cyklar, så Elise får ingen cykel. Jag vet inte om hon ser ut i vägen någonstans. Sådär. Voilà. Ja. Vad bra. Bara plugga in elkontakten också. Sen fick jag faktiskt hit cyklarna igår. Så här istället. Fantastisk nice. Service. Det är dock ingen service som ni bidrar med. Men så lätt tror jag. Och den var hon sig. Klickarna är åtdragen tillräckligt. Ja, ja. Det är precis som med era fästen. Ja, på taket, så när man spänner dem så är det klick liksom, för att man ska kunna spänna för hårt. Sådär. Ja. Nästa cykel. Den tar inte så jävla mycket plats. Den där cykeln är ju skitstor jämfört med den. Då kommer sådana här pinnar man hade alltså förut.
man bara lade på bilen. Men ni har väl sådana enklare varianter också? Det har vi. Ja. Men här får man ju access till bakluckan genom att fälla hela hållaren. Och cyklarna mår mycket bättre av att stå så här stadigt. Nej, jag sätter och hänger och förstår det. Men... vinglar ju mot varandra och kan skavas lite om man kör den där traditionella varianten. Och så har man inte belysning och registreringsskylt heller. Nej, nej, precis. Så om man nu skulle komma åt bagageluckan så... trycker man på den. Ja, okej, så ja, nu får du inte plats där. Okej. Ja, det blir lite trångt här. Lite tajt. Tack så mycket i alla fall. Tack själv. Ja, där ser man cyklarna i backspegeln. Eller backspegeln i kameran. Yes, tack för hjälp med Thule. Nu ska vi i alla fall... eller nu ska jag, eller vi, du och jag, sticka hem. Och jag tänkte faktiskt att vi skulle lägga in cyklen på Bellas rum. Och så slänger vi in en GoPro där inne. Så får vi se hur Bella reagerar när hon kommer hem. När hon öppnar dörren och ser en ny cykel där. Ska vi hemma? Med cyklarna. Utan att faktiskt riskera att Bella ska hem, kommer hem tidigare, så ställer jag en cykel här nere. För jag måste till Malmö på ett möte den är idag för. Så tror jag det. Uff, kallt ute. Det är ju definitivt ingen cyklingväder. Okej, okay, jag ska köra iväg och hämta Bella nu. Men kolla här. Där har jag lagt in cykeln på hennes rum. Så när hon öppnar här då, så här. Boom, som bara. En ny cykel. Kanske. Eller inte. Så här. Får nog bäst att ställa denna. Det var bra. Det blev bra. Hey, tjo! Har vi Bella hemma? Ja. Ja, det kommer med mig. Varför det? Vad sa du? Varför det? Ja, men jag vet inte. Det kommer leva där helt plötsligt. Helt plötsligt. Hej, bra. Vi snackar om... snackar om bomben och så här. Zelda är nästan lika lång som dig. Hej! Vill Bella gå ut? Zelda nu, yeah! Vad yeah, det vill du. Nu ska jag gå in på mitt rum här. Jag sa till sist i Bella att hon skulle kolla. Jag tror hon skulle gå ut med Zelda. En ny cykel. Men va? Skojar du? Mm. Det är lite skit nu för att transportera dem. Jävlar. Du är hey. Som en dalahäst. Ser ut som en gam. Ja, får jag justera bromsarna. Matcha din jacka. Emo. Emo. Oh my god. Tack. Varsågod. En tidig födelsedagspresent. En tidig födelsedagspresent. Eller alla äter snabbt. Du får tänka på den när du... heter det? Du får tänka på den när du fyller. Okay, jag fick jag fick en cykel. Ja, precis. Jag får ingenting när du fyller. Jag fick ju 13 000 förra året. Ja, gå ut med Zelda nu. Yeah. Oh my god. Yeah. Det var faktiskt allt för denna extra insatta video. Vi släpper inte längre på onsdagar om det inte är så att vi har något speciellt vi skulle vilja göra. Från med på lördag så fortsätter vi med våra skidvideos från klippen. Så att det får ni inte kolla in. Så när ni ändå håller på, glöm inte att prenumerera och lägga tummen för den videon. Jag vill också säga att gör nu inte detta bombgrejset hemma. För att det är jättefarligt. Till er som har gjort det, jag är inte sur på er. Det blev som det blev fel. Och troligtvis så hade vi förmodligen tänkt igenom att det skulle bli på detta viset. Vi har försäkringsbolag som hjälper oss med att täcka kostnaderna. Inga människor kommer till skada, det är huvudsakligen. Ja, så jag avslutar den här videon på det sättet. Så glöm inte prenumerera, bli en del av familjen och Kraftkombo. Och lägg tummen för den videon som jag redan har sagt. Så ses vi i nästa video. Så hej då!